Hej, välkommen till en ny video. Morgan Grip heter jag. Idag är det full fart på Björnberget. Lite annorlunda tävling. Det är motorer som gäller idag. Annars är det skidåkning mest här. Både härjedalingar och hälsingar som ska göra upp i dragracing. Så det blir en riktigt bra dag på berget. Vi har en 150 meters bana. Finalen går på 180 meter tror jag. Så vi har väl en av de längre banorna i serien då. Svalt väder, men det hade vi räknat med i februari. Så det här blir riktigt bra. Bra underlag. Många grader har vi här nu? Jag tror det är 18 eller 19. Och så har vi väl 11 på toppen. De går i mål i lite varmare klimat kan man säga. Hur många anmälda är det? Det blev nog ett 40-tal i alla fall. Det var väl en del som drogs ur på grund av kylan. Men här i Dalingarna är på plats. De tål där de. Vinner du idag? Om vi är klart till vinn. Vi är här för att vinna. Du lovade vinst tidigare. Hur gick det nu då? Nej, för då har du tyngd på mattan tror jag. Då blir det burgare istället. Säkert fina. Åh, det var kallt. En kallöl är inte dumt. Skål! Tack för att du tittade. Gillade du videon, ge den gärna en tumme upp. Och om du ännu inte prenumererar på kanalen skulle jag bli superglad om du väljer att göra det. Vi ses i nästa video.